Jag är i biblioteket i dag. Jag vill blonka. Två. Okay. Hej hej! Idag så är det avslutning med seriestorm på garaget. Så vi har lite fest, vi ska göra slime, vi ska göra en banderoll som vi skickar upp i himlen. Det kommer bli jättekul. Tack så mycket. Vi brukar i olika språk. Vi kan läsa i urdu, i engelska, i arabiska. Fantasirummet. Vi kan lyssna på saker. Vänta! Vi blir så stor. Vänta. Mamma! Hata, tack till dig. Säg det till taffen. Jag råk lite. Vad ska jag säga? Jag ska göra så att det blir sticky. Nej, den kan dricka till mig. Jag filmar den här. Hata! Jag behöver ingen smärtspannor. Här! Vad gör du? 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 Vänta! Jag lånat Star Wars biblioteket. MS lillebror är Hook. Garna med Tova. Pappas långa ben. Och halvans 1, 2, 3. Vad rolig, jag ska läsa 3 böcker idag. Hey guys, jag ska läsa. Hej då. Like me, subscribe me.